Ja, men hur läget som har spinnat på Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten kanske Global Offensive Awards vidare idag. Så, idag har jag tänkt att späcka en kille på Dust 2 och ja, vi ska se om han fuskar eller inte. Och ja, ni som har sett mina andra de här videorna, ni vet hur det fungerar. Vi ska bara späcka en kille, kolla om han fuskar eller inte. Och ja, får han bannat målen? Vi sitter på X-ray så där ja. Ja, eller om han inte fuskar så blir han, då ska vi inte få han bannat. Men... ja, vi kollar väl helt enkelt. Så ni får gärna lämna like på videon om ni vill se mer såna här awards-videos. Och sen i slutet av videon så får ni gärna kommentera om ni tror att han fuskar eller inte. Eller hon också. Det kan det vara. Så ja, vi kollar här. Han har en scout. Vad kan jag göra för kul med den? Jag känner att det blir mycket Dust 2 på senaste. Okej, okay, där fick han en. En snabb spel bara för det är liksom... det är typ inget intressant, jag vet inte. Okej, där är den dödad. Alltså hittills ser det inte ut någonting. Alltså det ser inte ut som att han har något. Okej, där fick han en grabb. Det var liksom det var inget sjukt liksom. Okej, här då. Är det någon där inne? Får någon göra någon smoke eller någonting? Okej, där fick han en vanlig kill typ. Ska vi se här. Gör något mer sjukt? Okej. Okej, jag ser inte något fusk på den här grabben. Okej, nu det här ska bli kul. Nu. Åh nej, åh, jag sätter på så jag skulle ha tvärtom. Slow motion. Okej, nu ska vi se. Två stora pikar. Det där var... det kan ha varit lucky, men det var liksom smoke och grejer. Ja. Han är duktig där i början. Alltså, inget jättekonstigt när man känt sig förutom det där. Det var inte jättekonstigt det där, men ändå. Ja, okej. Kan han retake den här rundan? Ja, då dog han. Alltså, jag tror faktiskt att han är legit. Jag tror att han är bara rätt duktig på spelet. Kolla, han pikar. Ja, han kollar liksom. Alltså jag tror han är legit. Det är svårt alltså. Men om jag... ja, där. Alltså, han hade aldrig släppt det där annars liksom. Visst, han kan ju aimlocka. Nej, nej. Alltså den här grabben är clean. Han är clean. Han är duktig om att pendla i det. Ibland får man ju späcka typ silver. Ibland får man späcka glow. Så det är det här är väl förmodligen någon... ja, läm uppåt skulle jag säga. Nej, men han är duktig på spelet tror jag. Inget fusk på han. Jag tog en smaka. Men alltså det är fortfarande, det är sånt man gör. Han är duktig spelare tror jag. Det tror jag i alla fall. Jag tänkte att vi skulle späcka ett till game efter det här. Så vi kör inte bara ett game, vi kör två. Får vi se. Okej, nu då. Ja, missar skottet. Alltså han verkar vara rätt duktig med AWP än. Faktiskt. Han har inte missat sig jättemycket skott, men han missar ju där till exempel. Och hade man haft någon fusk så skulle man inte ha missat det där skottet. För det var ganska relativt enkelt skott. Jag tror inte man missar det med fusk. Okej, ja, där missar han också. Ja, nej, det är inget konstigt. Alltså, nej. Ni får gärna kommentera vad ni tycker. Typ såhär, jag tror den första killen fuska, jag tror den första killen inte fuska. Så vet jag vad ni tycker. Det vore kul att se. Ja, där tog det slut i alla fall. Han fuskar ej, tror jag. Ingen fusk på han. Så vi kryssar i det helt enkelt. Vi går över till nästa år, så jag hoppas att det är på någon annan bana. För nu har det blivit mycket Dust 2 sen jag. Men ja, vi ses där. Okej, gott folk, vi har kommit in på en till Overwatch. Och det är Dust 2 igen. Alltså, ja. Okej, du. Den här grabben har någonting alltså. Så grusom i alla fall. Ja, alltså jag var faktiskt tvungen att vänta skitlänge för att kunna... Overwatch igen, typ sen en kvart 20 minuter. Okej, den här grabben har fusk, den här grabben har fusk. Ändå lite kul att alltså en av fuskarna inte. Det är väl bra. Okej, så han har wallhack den här snubben. Det ser man ju självklart. Det såg vi där.
Okej, okay, okej, okay. Men det där brukar jag också göra. Nu ska vi se om han gör något. Nej, det är för självklart. Alltså, tror han att han kommer undan? Alltså, herregud. Inga skins, eller jo, hade han Pit Viper. Ja, men det spelar ingen roll. Kom igen då. Kom igen då. Skjut han då. Skjut han då. Ja, okej, okay, han missar ändå. Även fast han går lag. Kom igen då. Alltså, va? Han missar ändå. Ja, där fick han den. Okej. För, okej, okay, han har inte triggerbot, han har wallhack. För han, hans reaktion, alltså han vet när han ska komma, så han skjuter för tidigt typ. Han vet när han ska komma, ja. Han har inte triggerbot, ni ser, han har wallhack. Det är det han har. Yes, då har vi, ja, ett resultat om man ska säga liksom. Ja, vi kan kolla hans stats. 25-17, alltså det är inte liksom. Jag tror de har, jag tror han togla när de lagde under, det tror jag faktiskt. För han har ju dött den många gånger och sådär. Och nu kör han jättegrovt liksom. Med hålacka tycker jag. Han verkar inte dö någonting. Ja. Enligt mig så fuskar den grabben, ni får gärna skriva i kommentarsfältet vad ni tycker om den här grabben. Eller tjejen, man vet inte vad det är. Ja men alltså det är inget att snacka om alltså egentligen. Det är bara god jul på hand alltså. Vad ska jag göra då? Ja. Hur många har fått egentligen? Nu är han uppe på 31. Ja. Men ja, det var ju kul. Lite tråkigt att båda var på Dust 2 också, men det är ganska självklart. Alltså alla fuskar på Dust 2. Det är en fuskbana, det finns inget att säga nej till det. Alltså, vissa kan ju tycka att det är lite myt och sådär, att det är mycket shit på Dust 2. Men alltså, de flesta fuskar faktiskt på Dust 2, helt ärligt alltså. Ni som har varit med om det, ni har ju det, ja. Alltså, herregud alltså. Tror han att han kommer undan med det där genom att alltså, skjuta igenom väggen? Tror hon bara, nej men alltså jag kommer inte bli vaktband, alltså det är ingen som märker det när de overwatchar mig. Ja. Alltså han gör ju samma sak i varje runda, alltså jag skulle bli så jävla lack med varandra laget. Åh, tur alltså. Ja, sista runda nu. De låg under mig typ var 14-9 eller vad det var typ. Och nu vänder de, 6 runder i rad. Kan det vara för att han togla? Det vet vi inte. Jo. Men ja, cheats på den här grabben. Så ja, det var det helt enkelt. Ni får gärna kommentera ändå vad ni tyckte om den här grabben. Vad för sorts hacks han hade tyckte ni. Jag tyckte han bara hade wallhack för alltså man såg att hans aim flög inte när han siktade in till liksom själva personen. Så jag tror han bara hade wallhack faktiskt. Men skriv gärna vad ni tyckte om första också. Det vore kul. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya och vill se fler videos. Och ja, annars får ni ha det bra helt enkelt. Jag kunde inte snacka det så utan känner jag, men skitsamma. Ni får det så bra, syns i nästa video. Peace.